internet, Linda här. Idag är det tisdag och vloggveckans andra dag. Jag hoppas att du har tittat på gårdagens vlogg. Därför att fan vad jag kämpade. Alltså jag satt uppe till klockan 1 och klippte den. Är det så den här veckan kommer att bli? Jag fattar inte någon som gör det här varje dag. Det tar ju liksom lite tid att klippa, va? Men det är kul. Så att vi får se om det är någonting som jag kommer att hålla i. För det känns... Gud vilken peppig inledning det här blev. Nej men det är skitkul att vlogga, jag tycker ju det. Men, men just det här klippandet tar lite mycket tid, speciellt den här veckan. Jag har annat som jag behöver få klart. Men är man spontan och lovar saker, då är det ju bara att köra på. Nu är det faktiskt första gången som jag nyttjar det här sminkbordet som jag har ställt hit på mitt kontor. För jag har ju min dator här. Och så köpte jag ju ett till sånt här litet skrivbord för att jag skulle kunna ha och sitta här och sminka mig nu när det börjar bli ljust igen, så man kan sitta liksom i dagsljuset och sminka mig. Och det är ju jättebra, men fuck, reality is checking in alltså. De där 40 åren som jag fyller snart, they're starting to tread over my face. Jag har sån träningsverk idag. Alltså jag tränade ju, jag körde lite marklyft i söndags innan vi åkte och badade. Och det där är också en sån här rolig grej. Jag har liksom planerat hela veckan att jag skulle träna. Eller planerat, men jag hade liksom bara så här, nu, idag ska jag åka, nej idag ska jag åka. Och du vet, när man har för mycket tid, då blir det så här, nej men jag kan göra det sen, jag kan göra det sen, jag kan göra det sen. Och så blir det liksom aldrig av. Men när jag då, innan vi skulle åka och bada, då hade jag typ en halvtimme som jag kunde åka och träna. Då åkte jag. Därför att när man har, alltså, när det blir lite tidspress på det där viset, då funkar jag tydligen. Då får jag tummen ur och gör saker. Jag körde marklyft och så sen körde jag lite snatches bara. Väldigt, alltså inte speciellt många, 10 på varje arm. Men alltså jag vet inte, både bröstmuskler och triceps och axlar, allt gör ont idag. Jag vet inte. Om det är marklyften, eller om det är snatcharna, eller om det är massagen igår, eller om det är mammografin, eller om det är isbad, jag har ingen aning. Ingen aning, det är bara väldigt mycket känsel i hela min kropp idag. Så vad händer idag då? Jo, förstår du att nu om typ en minut ska jag podda med Alexandra. Om du inte har koll på det sen innan, så har vi en podcast som heter Vad fan håller jag på med? Bästa poddnamnet någonsin. Som är en podcast om att helt enkelt inte riktigt veta vad fan man håller på med alla gånger i det här entreprenörslivet. Så det pratar vi om och har gjort det i, alltså jag tror vi håller på i alla fall i 2 år. För att vi är uppe i 110, 120 avsnitt kanske. Jag vet inte ens. Men vi poddar i alla fall en gång i veckan. Och hon bor ju i Malmö. Så vi gör det på distans. Och det är liksom, det är många grejer som ska med i det här. För att då är det först, har vi ju varsin mikrofon. Som ser ut så här. Så då har vi varsin mikrofon. Och så sen så har vi varandra i telefon. Och på Skype. Vi kan inte bara ha Skype, därför att min uppkoppling här är alldeles för dålig, så att det hackar. Och då blir det liksom lite delay, och det blir inte bra. Så då har vi varandra på telefon så att vi hör varandra. Men sen har vi också varandra på Skype så att vi ska se varandra. För det blir lite trevligare så. Så nu ska jag göra det. Och sen ska jag åka in till stan och gå på en lunchföreläsning på Ofcof. Som heter Krubb och klokhet, eller deras... föreläsnings... vad heter det? De har så här föreläsningsevent typ 2 gånger i månaden. Där de då tar in en gästföreläsare. Som håller en halvtimmes föreläsning ungefär. Över lunchen, och så får man mat. Och så kommer en massa roliga människor. Så det ska jag göra sen. Och sen ska jag gå igen och sätta oss och planera våran gemensamma födelsedagsfest. Och ska jag gå på loppis. Det är min plan i alla fall. Och sen måste jag sätta mig och jobba. För att jag håller utbildning. Jag ska hålla en utbildning imorgon. Och
Jag har inte gjort slidesen. Jag har inte gjort presentationen än. Så att det behöver jag också göra idag. Det är så himla tur att man är ute i så god tid jämt. Alltså det kanske blir alldeles för mycket smink idag. För att jag brukar inte sminka mig i dagsljus. Oops. Jag lägger där så länge. Oj vad dammig den blev. Fan har du inte gjort ditt jobb Stefan? Stefan är alltså min robotdammsugare. Alltså jag färgade ju brynen igår så jag tänker inte att jag behöver göra så mycket mer. Faktiskt. Typ så. Jag kan inte avgöra dagsljus. Ser bra ut eller? Tada! Nu är du på video också. Jag vloggveckar ju nu. Ja, fast I'm very sorry, men inte alls lika bra. So freaking cold. Nu ska jag börja be mig in till stan till den här lunchföreläsningen. Och jag vill bara att vi ska notera hur håret ser ut nu. Ganska fint va? Piffat är ganska fint. Jämfört med hur det kommer att se ut när jag kommer fram. Då kommer det inte se ut så här längre. Därför att då lägger det sig platt mot huvudet. Jag är lite dålig med luft i mina däck. Oklart. Ska vi gå ut? Ska vi gå ut? Kom då. Prosit. All right, hey. Same procedure as yesterday. Hopp. Tack. This is not same procedure as yesterday. Okay. Mycket bättre. Jobbar hårt. Deklarations... Fan. Nej, men moms... Moms chofräs. Ja. Spoken like a true företagare. Yes, indeed. Alltså, kan du förstå att klockan är snart 2:30 på fetisdagen och jag har fortfarande inte fått någon semla? Det är fan skandal. Must fix. Fick vi semlar? Sämre sätt kunde man ju avsluta den här semmeltisdagen på med faktisk semla. Boom. Boom. Vem sena? För nu, om du får välja nu då, för nu pratar ingenting om konvertering. Det vet de hur de ska tjäna pengar. De ska ju tjäna pengar på sina... Alltså jag ska ju hålla utbildning imorgon för Expression Design som är ett projekt... för att, okej, kan du prata om vad det är för någonting? För jag kan ju uppenbarligen inte. Jag ska i alla fall prata om personligt varumärke för de här kreatörerna imorgon. Och nu håller jag på att lägga upp vad som ska vara med. Alltså jag har ju allt material redan. Jag måste bara lägga det i rätt ordning och göra slides. No biggie. Den måste jag tänka. Nej, vänta, jag vet inte vad jag ska säga. Expression Design är ett sjukt bra program som vi har startat upp i Övik. Där vi lotsar ihop 21 stycken kreativa företag tillsammans med lokala tillverkare. Och tillsammans så jobbar de fram helt där magiska produkter. En produkt per kreatör, eller kreativt företag kan man säga. Och imorgon ska vi träffa Linda. Och bara ta oss ett steg närmare det personliga varumärket och förstå vidden och vitsen av det. Så missa, don't miss. Don't miss, alltså den här, när den här vloggen... kommer ut imorgon bitti. Och gud, alltså den här vloggveckan. Nej, fast den här kommer ut imorgon bitti. Så att då kommer jag ju vara mitt uppe i den här utbildningsdagen. Den här veckan, att vlogga varje dag en vecka, jag har gjort en dag hittills.
Jag kanske inte skulle ha valt en vecka du har så mycket att göra. Mm. Fast samtidigt som jag inte har så mycket att göra så blir det jättetråkig vlogg. Sant. Så att... Jag tycker det är en jättebra vecka. Imorgon kommer det bli svinbra klipp. Svinbra klipp, vad bra. Du filmar då, eller? Ja, lätt. Ja, toppen. Det ordnar jag sig. Toppen, toppen. Ja, men jag orkar inte. God kväll. Klockan har precis passerat 7. Och jag har precis kommit hem, precis som igår. Och ska nu sätta mig och göra pass 2. Jag har... Nu ska vi se om jag kan lyfta den här ens utan att döda den. Jag har gröt. Det blir gröt till middag idag. Och så sen så ska jag förbereda för morgondagens utbildning. Och klippa den här vloggen. Så det är vad jag har på schemat för ikväll, förhoppningsvis. Så hinner jag också kolla senaste avsnittet av The Bachelor. Hoppas, hoppas, hoppas. Men med tanke på att det tog 3 timmar att klippa gårdagens vlogg så har jag inte jättehöga förväntningar på detta. Alltså jag undrar, hur gör andra som gör såna här vloggveckor? Blir det liksom en dags förskjutning då? För att just det här att jag ska klippa samma dag som jag vloggar... Det blir ju liksom, då blir det ju liksom inte riktigt en hel dag om jag ska sitta och klippa på kvällen. För jag vet att vissa filmar ju när de har gått och lagt sig liksom. Och det kan jag ju inte göra. För att då måste jag kliva upp igen och klippa då. Hur gör andra? Kan ni berätta för mig? Jag vill ju göra det här på ett bra vis. Men just nu känns det lite stressat. Men man kanske då ska helt enkelt ska göra med en dags fördröjning. Eller? Let me know in the comments below. Och ge jättegärna den här en tumme upp om du gillar den och vill hänga med den här veckan med mig. Jag hoppas att ni gillar det här. Let me know. Så hörs vi imorgon. Ha det så bra. Hejdå.